välkommen till Spelsnack. Idag ska vi prata om det speciellt avsnitt den här gången. Vi har gjort ett par sådana här förut. Idag ska vi prata om andra säsongen. Första avsnittet av The Walking Dead från Telltale. Jag heter Oliver Thulin och med mig för att göra detta så har vi Robin Ljungbugfelt. Yay! Och någon som kan uttala mitt namn, herregud. Wow, pro. Such a maze. Much improved. So named. Och utöver mig och Robin så har vi också vår älsklings finne, Jimmy Seppele. Hej. Ja, jo, muntert, moll. Ja, det är klart, jag är nästan gnäller. Ja, hur mår Robin idag? Jag mår fint faktiskt. Det är inga problem, måste jag säga. Gött. Och, jag har inte hunnit tänka på det ens faktiskt. Julstress. Det är något bra för. Och Jimmy? Jag är trött. Som vanligt. Du är trött. Och varm. Det är så synd att du gick upp klockan 8. Jag är varm. Det är synd om mig. Jag gick upp klockan 8. Så vi mår alla bra. Ja. Synd att klaga. Det regnar inte. Det har varit... Ja, det ska jag väl ändå säga att det vi ska prata om då ligger oss ändå ganska varmt om hjärtat. Ja, det tycker jag absolut. Jag menar, ja, om inte annat så har det väldigt hög press på sig nu. Ja, vi allihopa tyckte väldigt mycket om och blev väldigt överraskade av första säsongen av Walking Dead. Topp 3 för generationen. Oh yeah. Ja, det förtjänar verkligen. Det kom verkligen från ingenstans. Jag räknar inte med det spelet alls. Nej, inte efter första episoden. Kommer du ihåg det? Vi var så här, ja, men det här blir nog bra. Och sen efter andra episoden så var det liksom, oj. Jo, men även när vi testade första episoden så blev jag bara, oj jävlar, det var ändå mycket bättre än jag trodde faktiskt. Ja. Att de har släppt Jurassic Park så här, strax innan. Och det tyckte folk var rätt ostigt och inte bra alls. Ja, men de visar ju med för många så att Walking Dead verkar inte vara en så här one-hit wonder heller. Det. Någonting vi det här ska väl inte vara det här ska vi inte behöva sägas egentligen, men spoilers givetvis. För både om inte titeln avskräckte er så. Ja, spoilercast. Annars blir det drama. Förmodligen både för första säsongen episoden 400 Days också och den nya. Ja, men så här är det. Har du inte spelat första säsongen av Walking Dead så har ingen aning vad du gör här. Har du inte spelat första episoden av säsong 2 så vet du inte vad du gör här. Det är ungefär så. Nej, du är inte välkommen här enligt Jimmy. So get the fuck out! Jag bara sa det så som du skulle ha sagt det egentligen. För att färska upp minnen lite, hur slutade första säsongen? I tårar. Ja, gud ja. Det som väl har verkat ha störst betydelse för säsong 2, det är i princip vad du gjorde med Lee i slutet. Ja. Och jag kan väl börja här. Jag lät Clementine skjuta Lee i slutet av Walking Dead säsong 1. Mm. För att jag kände att det är ett svårt beslut hon måste ta. Hon måste kunna klara av att göra sånt här och kan skjuta mig så... Så gör det bättre. Ja, och sen just det att det finns liksom inga tvivel om att jag är borta. Nej. Det var så jag tänkte. Nej, precis. Men visst var det väl ändå så att när man börjar sätta igång episod 1 av säsong 2 så får man ju se flashbacks av det man hade gjort, eller hur? Lite. Alltså det som typ, man fick se typ Clementine och Lee. Ja, men precis. Men alltså, jag hade ju för mig faktiskt att jag resonerade på väldigt likartat sätt som du gjorde i slutet. Men jag fick inte se det i flashbacken. Nej, jag fick bara se att hon tog upp pistolen och sen så jag fick inte se någon sköt. Ja, jag fick inte se det. Är du säker på att du importerade din fil? Yes, det är 100%. Okay. För att jag kollade det väldigt noggrant när jag väl startade faktiskt. Okej, jag vet inte. Jag fick bara se liksom att han typ satt där och sen fick man se. Ja, men som det slutade typ. Hon tar upp pistolen och sen så zoomar den in mot mynningen och sen så klipper bort. Ja. Jag kommer ihåg väldigt lite och vi fick se i början. Men jag kommer ihåg att jag gjorde samma som dig, Jimmy. Ja, så vi alla sköt Li. Jag tror det. Jag för mig det, men ja. Spelet verkar tala om för mig att jag inte gjorde det. Så då har jag väl inte gjort det då. Jaha, fast ja, för sig. Ja, men det kan vi komma. Man fick ju prata lite om Li i avsnitt om man ville.
Jag tänkte Jag blev bara lite förvånad över det här började faktiskt. Ja, precis. Det var ju lite, spekulationer i slutet av första säsongen vilka var de där två siluetterna var i slutet. Och det förmodligen var det ju Krista och Omid. Vilket vi fick se nu också. Kan det ha varit någon annan? Alltså, kan man ha fått ett annat intro? Nej, absolut inte. Ja, liksom märker man, alltså under episodens gång så fick man ju se, i alla fall i första episoden är ju så att de valen du har gjort i säsong 1, mycket lite av det spelar överhuvudtaget någon roll. Och det förstår jag. Alltså det stör ju inte så mycket heller. Vi får ju se hur det blir. Det kan ju vara små grejer som kommer under säsongens gång. Jag kände att det spelar ingen jättestor roll för mig ifall förra säsongen inte spelar jättestor roll. Nej, inte för mig heller. Nej, det gör det ingenting. Det är ju mest de små grejerna. Men det börjar ju ganska glatt och muntert, kände jag. I alla fall mellan Krista och Mi. De var ju väldigt glada och Krista var ju gravid och sådär. Dock tyckte jag Clementine var nedstämd. Ja. Så att jag spelade henne efter det också. Så att jag liksom kanske, du vet, man frågar lite. Och sen det som är så bra i Telltale-spel är just det att du kan använda tyst. Du behöver inte säga någonting om du inte vill. Vilket också kan uttrycka det bra. Så att jag valde faktiskt inte säga så mycket i början. Jag var väldigt fordig, för jag visste liksom, jag visste ju själv liksom hur det var. Vi var ju liksom död. Då är man inte så himla glad. Det var ju liksom hennes stöttepelare liksom i den här världen. Den spelar lite på vad både vi och Clementine rimligtvis bör känna där. Ja, men jag som spelare känner nu också liksom det saknaden efter Lee. Så att det är ganska lätt att komma in i den rollen väldigt snabbt. Det är en naturlig övergång. Ja, första lite störningsmoment i början tycker jag bara liksom att varför skickar de in liksom henne själv i ena badrummet utan att kolla först. Ja, jag vet inte varför det inte skulle vara okej att liksom dela badrum. Men fast jag tror ju att de skulle ha lite annat för sig i det badrummet bredvid. Alltså, det tänkte jag inte ens på, men alltså, det enklaste av det är väl bara att hon har lärt sig att ta hand om sig själv och de släppte garden liksom. Jag vet inte. Precis, de verkar väldigt glada, men jag kände att det var lite... Gjort det. Nej, hon är fortfarande ett barn, det får man liksom inte glömma. Det var det jag tänkte skicka in det själv. Och sen kommer det ju in liksom en person då, när man är där inne i badrummet med Clementine själv då. Och då har hon då lämnat sin pistol på, hon har en pistol, så hon lämnar den på vid handfatet där. Och sen så den här nya personen som har kommit in i badrummet då liksom får se om hon har några grejer som hon kan ta. Och så hon siktar pistolen där liksom. Och så kommer ju Omid in, så är det. Omid kommer in och den här tjejen som står med pistolen och siktar på den, och Clementine blir rädd och så avlossar hon ett skott mot Omid. Hon vänder sig om snabbt. Och så dör han. Jag var så arg på att jag inte fick plocka upp pistolen. För att jag var så medveten om att det var någonting dåligt som skulle hända med det. Jag stod där och klickade på den där jävla pistolen och var så här. Nej, okej, nu har jag ingen val här. Okej, nej, vad bra. Jag vet att det kommer hända något skit utav det här nu. Men ja, men det, början var ju alldeles för glad mellan Omid och Krista för att det skulle liksom inte... Man bara anade väldigt mycket. Och då kände jag mig lite lurad när jag faktiskt tänkte efter. Men ja. Ganska tråkig inledning tycker jag. Jag var inte alls... jag tyckte att första scenen i första säsongen var mycket mer häftig. Liksom, när man fick liksom prata och liksom försöka bygga upp en... Men man fick börja bygga en sorts bakgrund för sin karaktär. Liksom. Och här är det mer... Tyst. Här är det mer... det känns förutsägbart. Och det känns som att man har ingen kontroll egentligen vad som kommer hända. Det behöver inte vara något dåligt, men det blir så tydligt här bara, tycker jag. Man vill ändå ha illusionen av att man kan påverka, särskilt i ett sånt här spel. Det tråkiga där tycker jag, just med att när du tar karaktärer från tidigare säsongen, är det att de gör av sig med dem så fort. Det tycker jag var tråkigt, att Omid liksom dör på en gång. Alltså det var inte som att Omid var med mycket i säsong 1 heller. Det var därför jag tänkte liksom att men de tar med de två personerna, för att de har inte haft så mycket och de kan vara med ett litet tag i alla fall. Jag trodde att det är liksom, de kanske har de karaktärerna där också för att göra sig av med, men kanske inte direkt i början. Jag tyckte aldrig att de gjorde ett särskilt stort avtryck på mig heller. Mm.
det jag tyckte var mest intressant med den här scenen är ju det när Krista kommer in och hon lägger märke till, eller först skjuter hon i den här personen som sköt Omid, och sen så lägger hon märke till att det är pistolen och det är Clementines pistol. Hade inte Clementine lämnat den där och varit oförsiktig så hade inte Omid dött. Vilket man märker även i nästa scen att hon håller det mot Clementine. Det var ganska övertydligt på något det sätt. Det var väldigt tydligt, men det var ju ändå ganska hemskt för att Clementine märker det också. Men man ser det på henne att hon tänker också att det var sitt fel och hon ser om Kristas dömande blick liksom. Får jag nu säga det, jag håller lite med för att det slog aldrig mig liksom att det skulle vara Clementines fel på något sätt eller att någon annan tänker det heller. Jag bara såg någon som var glad och sen fick liksom sin bästa vän och slash pojkvän tagen ifrån henne och är bitter för det. För det märker hon ju inte gravid i den scenen heller, det måste ju... Precis, det har ju hänt. Det är ju 16 månader senare så att säga. Ja, det är 16 månader. Ungen är ju uppenbarligen död. För att, ja. Alltså, antingen så har hon liksom lämnat ungen för att hon bara, men jag klarar inte av detta. Eller så har ungen dött. Ja. Men jag kände ändå att scenvalet i, alltså hur de valde att den scenen när de valde bildrutorna var, tyckte jag att det var väldigt tydligt att hon... Tycker jag att hon... Jag tyckte också det faktiskt. Att hon, för att man, liksom, man såg på henne, först liksom att hon är ledsen såklart. Och sen så tittar man på henne och så byter bilden till pistolen. Så byter tillbaka till Krista där hon ändrar ansiktsuttryck helt och liksom ser arg ut. Och så ändrar det tillbaka till Clementine. Mm. Och Clementine ändrar också uttryck efter vad hon ser. Mm. Och sen liksom blir hon bara nedstämd. Och det tycker jag speglas för sen scenen som kommer efter den och spolar fram tiden 16 månader just det att hon är ju så himla mycket otrevlig mot Clementine. Ja. Och samtidigt som hon är otrevlig mot Clementine så någonstans innerst inne vet hon att det inte är Clementines fel heller. Så hon håller ju ändå kvar. Alltså det är det som är grejen. Att det är ju, nu är det ju svårt att försätta sig i den situationen. För det är en ganska absurd situation liksom. Men jag vet inte hur många som skulle skylla på 10-årigt barn liksom. Och i den sitsen. År, alltså, är hon inte 11 i slutet av säsong 1? Åh, vad ni nitpickar med åldern. Jag sa 8 först och sen så bara, men hon är väl inte 8, hon är väl 10. Och du bara, ja men hon men är 10 alltså, år. Ändå stor men hon är väl 11 alltså. Minst 13 känns det som här. Alltså. Nej, inte 13 va? Nej, jag för mig hon skulle vara mycket yngre än 15. Jag har för mig att hon var ganska liten i första säsongen. Det är det jag har för mig också. Men han som kidnappade henne i slutet. Hon gick i första klass. I första säsongen. Jag har ingen aning. Hon gick i första klass. Ja, okay. Jag vet att kidnapparen i slutet säger att men du vet säkert inte ens hur gammal hon är. Och han bara, 10, jag vet inte. Och han bara, 11. Hon fyllde igår. Jaha. Oj, vilken skola var det då? Något sånt alternativ har inte jag fått. Inte jag heller, tror jag. Alltså, det var inget han berättade för mig i uttalet. Jag tror jag förklarar något annat. Ja, det är tvåsiffrigt i alla fall hur gammal hon är. Och det här är ju liksom ännu längre efter det. 52. Och jag tycker att när man tittar på henne liksom, särskilt nu liksom när det väl börjar hända saker, att hon ser ju bra mycket äldre ut än vad hon gör i förra. Ja, det gör hon. Det gör hon definitivt. Det gör hon. Det skulle nästan kunna vara 5 år mellan om man bara kollar på bilderna, tycker jag. Nej, det tycker inte jag. Så stor skillnad tycker jag inte. Jo, men om man kollar på stillbilder liksom, alltså... Och sen rösten också, för att jag spelade denna nu när det släpptes i veckan. Och sen satt jag med min flickvän när hon spelade lite av första säsongen, första avsnittet. Och hon låter hur liten som helst och ser hur liten ut som helst. Jo, det vet jag. Jag vet att hon är ju äldre, men jag tycker inte att hon är närmare 5, alltså 11, 12 kanske. Skitsamma hur gammal hon är. Alltså, det, ni kan ha mycket... Det kan lägga in mycket vad du säger där med att Krista liksom håller emot henne på något sätt. Ja, bara inte tänkte på det. Och inte nog med det så verkar jag förlora ungen på något sätt. Och det är bara spär på. Jag bara kände liksom mycket smärta där på något sätt. Alltså, och det är ju djupbart. Man märker det att det så är hon gravid först. Sen så är hon inte det. Och det finns ingen unge någonstans. Liksom. En grej jag tänkte på liksom. Har er bild av Clementine förändrats sen ni spelade som Lee och nu har fått ta över som henne? Hur spelar ni hennes karaktär liksom? Jag spelar henne mer eller mindre så som jag uppfostrade henne att göra i första säsongen. Jag känner att jag är väldigt trogen till det tänket som jag försökte föra igenom med Lee. Dock så kände jag att övergången mellan att först spela som Lee och sen till Clementine, jag tror det skulle vara större. Alltså att jag skulle känna att det liksom kändes helt annorlunda, men jag tycker ändå att det var en bra övergång.
Jag känner liksom att först får jag lära upp henne och sen får jag axla rollen som henne. Och då kan jag fortsätta där jag lämnade av. Jag förstår. Så känner jag. Vilket jag tycker är väldigt bra att de har lyckats göra. För att det kändes inte konstigt. Jag spelar väl lite mera så som jag kände bara. Alltså, varje gång som jag får ett spel som jag har val av dialog överhuvudtaget. Så spelar jag oftast bara första genomgången så precis så som jag känner att jag skulle ha sagt själv. För att liksom, jag vet inte, för att kunna liksom relatera till det bättre. Och det varit lite snurrigt i den här episoden måste jag säga. Ja, men det gjorde jag i första säsongen i och med att Lee började lite som en liksom clean slate. Man fick reda på lite typ att han satt ju liksom på ett i finka och de här grejerna. Fast det var väldigt vagt med vilken information som presenterades för dig, att du fick nästan fylla i dem själv. Mm. Här vet du ju bra mycket mer om din karaktär redan från början. Så att, och det också, tyckte jag också med The Wolf Among Us, att där försökte jag verkligen få en liksom bild av hur den här karaktären hade gjort och inte göra som jag gör, och jag tycker det blir lite mer intressant då. Jag spelar liksom en roll snarare än att jag spelar mig själv som jag gör i alla andra spel. Mm. Jag känner att Clementine är liksom, hon har bra värderingar. Hon hade kunnat funka liksom i en god värld också, men samtidigt så har jag fått känslan av att hon ändå accepterat att man kommer få göra hemsk skit. Och det är liksom genomspeglas. Det att om någon liksom knuffar in den i ett hörn så kan hon bli farlig. Men det känner jag kommer mycket av det du fick lära henne som Lee. Jag känner att den kopplingen är så stark. Hade jag varit ett svin som Lee liksom och typ knappt bytt sig om mig, då kanske jag hade spelat annorlunda som Clementine också. Vi säger att jag inte hade tyckt om Clementine i första säsongen till exempel. Då hade jag ju säkert spelat henne annorlunda nu också. Det tar inte lång tid innan sen Krista och Clementine blir attackerade av en annan gäng. Eller ja, Krista då, för att de har särat på sig. De letar efter ved eller vad det nu var. Mm, precis. Tror ni att Krista dog där? Svårt, mycket svårt att säga. För mig skulle lika gärna kunna vara 50-50. Precis, för här är lite beroende på vilket val ni gjorde. Jag valde att störa dem. Jag med. Jag funderade där. Jag bara, ska jag gå iväg? För jag tänkte, om jag gör något ljud nu, då kanske de skjuter henne för att då vet de att vi är fler och då blir de rädda. Eller att hon kanske har större chans att klara sig om jag bara smittar ifrån. Men jag valde att rädda henne där. Och sen så får ju man springa iväg. Och jag tyckte att jag hörde ett skott och sen en dunk. Jag är inte säker. Jag tror att det är ganska... Ja, goda chanser att hon dog. Liksom. Ja. Risken är hög att hon dog. Men samtidigt så är det så här, det skulle kunna varit någon annan som sköt sig själv i foten. Eller att hon fick tag i ett vapen. Eller, någon sköt, någon ramla. Man vet inte. Hon kan vara vid liksom, där är enkelt som kan komma runt. Men precis. Man får ju se. Jag tycker det är så synd. Samma sak med Omid och Krista. Det är så dåligt liksom, att de tar med de här karaktärerna första säsongen och så dödar man av dem på en gång. Det känns så himla... Det känns som att man ville liksom komma fram till någon form av ensamhet. Du har ju ändå liksom kopplat relationer till de här karaktärerna. Och då ska det väl liksom... Man vet att det känns... Och då vet man att det känns ensamt när man väl har funnit dem. Precis, men man hade ju kunnat göra det på ett annat sätt till exempel. Man hade ju kunnat bli särade på hur många sätt som helst. Alltså det hade ändå varit coolt om det visade sig att hon aldrig hittade Omid och Krista. Precis, att det liksom att man kom bara bort liksom. Redan dog i förra säsongen utan att man visste om det. Precis. Och sen är hon ensam och liksom hamnar hos de här människorna som hon hamnar hos i vilket fall som helst. Jag tror bara att man liksom skulle försöka inge lite falsk trygghet i början. Men jag kände mig inte riktigt... Jag föll inte riktigt för tricket. Nej, men alltså det hade man förväntat sig att något hemskt hände. Det kan aldrig vara så där soligt. Men samtidigt så tror jag också att det kan vara... Hur rimligt är att hon hade klarat sig själv den tiden? Det känns som att de behövde få henne bli äldre och fått hjälp på väg. För att Lee dog ändå innan han hade hunnit lära henne alla grejer. Liksom. Hon var ju ändå ganska passiv under första tiden. Helt orimligt skulle det inte vara. Nej, inte helt orimligt. Alltså, jag tror man fortfarande ville ha någon liksom att hon måste ha någon stadig grej. För att det hade hänt så mycket emellan. Nu vet jag att någon har tagit hand om henne. Hade vi fått börja så här långt fram i tiden utan att få se oss med innan. Då kanske det hade varit lite annat. Nu hör vi Jimmy i det vilda. När han har kommit av sig i sin matning. Så. Men sen blir man själv. Och det händer en massa grejer. Man slåss lite sådana grejer. Det här märkte jag problem med kontrollen. Okej. Okay. I actionscenerna. Den ville inte... Cut,
den ville inte hets. den ville inte lyssna när man skulle dra åt sidorna med den, och så tänkte jag, men jag tror det kan vara problem med min kontroll. Men jag tänkte precis säga det, jag hade, var, för att jag hade inga problem med det. Men jag hade inga problem med Wolf Among Us, så där var det samma sorts... Jag tycker ja. Att trollen har varit rätt pissig i alla de här spelen. Alltså i alla fall när man ska använda liksom det här hårkorset, så har jag känt. Och så nu har jag liksom provat, nu får jag ju för en gångs skull välja ifall jag vill ha inverterad Y-axis, men det känns inte bättre för det. Även fast jag känner att jag spelar liksom mer naturligt nu, så känns det fortfarande inte helt okej. Okay. Jag tyckte det känns som att spela första säsongen. Jag beundrar två saker snabbt innan vi fortsätter. Ja. Brände ni fotorna, någon av fotografierna? Nej. Nej. Gjorde du? Nej, jag brände den stubben istället. Ja, gjorde jag också. Ja, jag med. Det var också någonting som jag förutsåg nästan på en gång. När man skulle plocka fram tändan, så plockar man fram fotot och så plockar man fram ritningen. Och så bara liksom så här, aha, ska jag elda upp någon av de här nu för att det här pappret inte kommer räcka? Mm. Kände inte ni så? Nej. Jag bara kände att det var så jävla uppenbart. Jag känner mig mer typ att hon bara typ, hon vill bara liksom... Hon tänker på glada tider och så deprimerad typ. Ja, men jag var så här, vi måste hålla igång elden, dags att skynda. Varför får de med att sitta och plocka igenom de här grejerna? Nej, men bara, jag tror det är callbacks. Bara liksom att du ska hamna lite i hennes tankar också. Lite hur hon känner och hon tänker, ja, och jo. Hur du tolkar det. Det är det största, liksom att du ser, du har väl Lee. Och sen hade hon väl en teckning från när hon var med Miri Krista, om inte jag tolkar det fel. Det är väl dagsteckning? Ja, det kanske var. Ja, men hon tänker liksom på tiden. Som jag ser, så tänker hon på tiden när det var mindre komplicerat. Ja, precis. Jo, men precis. Men sen så ändå så var det liksom 16 månader senare. Jag vet inte, jag hade bara svårt att få det att gå ihop. Okay. När jag tyckte att det var så uppenbart liksom att det kändes kastat i ansiktet på mig, tyckte jag. Okay. Nu är det 16 månader senare. Det är fortfarande kärvigt mellan dem, och det är klart det skulle vara. Men sen så liksom kommer så här, ja, men håll elden vid liv. Ja, vadå, ska jag fucka upp det för att jag kollar på två teckningar? Ta fram tändaren. Och då kände jag bara, det finns någon form av mening med att jag ska titta på de här två. Och då tänkte jag givetvis, ja, vadå, kommer pappret ta slut så jag behöver elda upp någon av dem? Och mycket riktigt så var det ju så. Ifall man inte går och hämtar stubben. Jag ser det inte riktigt. Alltså, jag läser inte in det så mycket. I så fall kan man säga det med allting som händer i hela spelet. Jo, men det kan man. Men det är bara, för mig så kändes det väldigt kastat i ansiktet. Eftersom allting gick så fort som det gjorde i början, så kände jag att det här liksom pushades på mig. Och, okay, nej, och det var likadant med pistolen. Det pushades på mig att jag inte fick ta den. Jag vet inte. Det kanske är så här gamla trick som inte funkar längre eller någonting. Det var bara så jag upplevde det liksom. Liksom, ja. Jag vet inte, det tänkte jag på. Var det dålig stämning här? En annan grej jag tänkte på däremot var liksom att jag blev nästan förbryllad över hur lite jag bryr mig om att varken om Ida eller Krista, att om de lever eller dör, jag bryr mig verkligen inte. Men det är ju bara för att de var med så lite i förra säsongen. Det var därför det känns så konstigt att bara göra av sig. Speciellt Omid, för Krista fick ändå större roll i första säsongen. Men Omid var ju... Alltså han var ju bara liksom med. Alltså, det var så kul, jag läste på typ YouTube-kommentarer också. Åh, Omid var min favoritkaraktär. Jag var liksom såhär, men han var ju knappt med. Liksom, vadå? Menar du att folk inte får tycka att Omid är deras favoritkaraktär? Ja, men det känns, så konstigt. Han typ två rader genom hela första säsongen. Nej, men det känns så lustigt bara. Jag hade gärna velat se honom utvecklas lite mer. Jag vill se dig lista dina favorit-Pokémons. Någon av dem kommer säkert göra det. Squirtle. Nej, men det var det bara det jag tänkte på. Man springer i alla fall från de här människorna. Ja, men sen är man ju Krista själv. Kan lika gärna vara död eller inte, och man hamnar i vattnet. Och... Ja, men sen man är själv helt enkelt. Ja. Det händer inte så mycket med det. Sen träffar du den här hunden. Yes. Och det händer inte så mycket med det heller. Nej. Man hittar så här konserveringsburk. Precis, utan man hade svårt. Jag tänkte, den här hunden kommer de ju döda av. Jag visste det. Jaha!
Ja, det tänkte jag direkt. Jag bara, där är en hund, den kommer de döda. Ja, det tänkte inte jag på. Det här lever inte längre än en 10 minuter, tänkte jag. Det ska vara bara... Ja, jag tänkte jag kanske att vi alla skulle få hunden ett tag. Jag tänkte att den kommer dö under säsongens gång i så fall. Sen så dog den ju bra mycket tidigare. Det tyckte jag i så fall, det kunde jag ha tänkt mig. Men jag visste liksom inte att det skulle gå så snabbt. Precis, men... Jag tänkte, det hade varit coolt om de kunde ha kvar den en stund. Ja. Att det här kanske är min enda vän liksom. Ja, men precis, så... det var så jag kände. Ja. Det kunde vara nice. Jag bara kände att fan, den här hunden har ett bäst före datum alltså. Precis, men vi kan hoppa fram lite ändå. Okej, för jag kände att jag ville stanna lite vid hunden. Ja, men vi tar hunden igen sen. Okej. Ja, visst, jag kände bara att vi måste hoppa fram till den gruppen vi möter. Ja, visst, pusha på. Okay. Ni förstår sen. Jag förstår inte, för att man möter ju gruppen via hunden mer eller mindre. Ja, nu Jimmy får du faktiskt ta förklaringen. Men vi hoppar fram, nej, vi kommer tillbaka till hunden. Nej, okay. Det gör vi litar på Jimmy och så. Det går, vi kommer ju på grund av det. Ja, men det är inte på grund av hunden vi möter nästa grupp. Nej, men hela deras predicament är ju på grund av hunden. Ja, just det, ju man blir biten, ja. Ja. Precis, det är man blir biten. Ja, fast så här är det ju. De som lyssnar har ju spelat, så de vet om det. Ja. Precis. Sen så, vi blir skadade på grund av hunden, vilket vi återkommer till sen. Så möter vi den här nya gruppen. Mm. Av en massa människor. Vi möter Pete och Nick först, ja. Precis. Ja. Pete och Nick. Vi möter Pete och Nick först. Och sen så tar de den nya... Ja, men sms och Gustav och allting. Jag måste bara liksom... just det, vi ska till en doktor. Pete och Nick, de är två nya människorna som hittar den. De tar den till doktorn. Hur kände ni här? Liksom? Hur kände ni er liksom bemötande? Och hur hanterade ni det bemötandet? Jag att det var ett naturligt bemötande. Det var liksom bemötande A1 typ. Eller 1A kanske det heter. Okej, okay, förklara. Va? Förklara vad du menar. Ja, men det är liksom det är det bemötandet man kan förvänta sig liksom. Det är vissa som säger ja, men vi kanske borde hjälpa henne, och det är andra som säger nej, kasta ut henne. Det är så det har varit med alla människor man möter i det här spelen. Jag bemötte det mest som att alltså, jag försökte vädja till honom och försöka liksom slå på hundögonen typ. Slog du faktiskt på hundögonen? Ja, jag gjorde det. Du gjorde alltså, du fick alternativet, ja. Så du alltså, ja. Du spelar lite att jag har ett litet barnkortet. Ja, precis. För okay, att jag kände att jag, okay, alltså, ifall jag ska börja stödja mig nu och liksom bara, oh, era motherfuckers, hjälp mig, så känner jag, då hade jag slängt ut mig själv liksom. Okej, okay, men den där jävla ögonkärnan, då köper man direkt. Ja, nej, inte riktigt det ögonkärnan, men liksom bara att, snälla, jag är inget hot, låt mig liksom patcha upp mig och låt mig vara sen. För att jag visade inget intresse av att följa med dem först. Jag sa, låt mig vara liksom. Och sen så sa jag att ja, men ni får hjälpa mig liksom att plåstra om mig och sen sticker jag. Det var det jag sa ungefär. Och liksom, jag försökte vara ärlig med dem utan att liksom bli arg. För att, ja, nej, jag vet inte, jag försökte vara så snäll jag kunde. Jag var ju så här, som jag tänkte, så hur jag uppfostrar Clementine, det är liksom ingen idé att försöka manipulera sig in någonstans. Mm. Jag var också så här, först jag klarade mig själv liksom, jag behöver inte hjälp. Men sen när de tog ändå in hjälp, jag var liksom så här, okej, jag måste se en doktor. Ni måste hjälpa mig. Hjälp mig och jag försvinner ifrån. Det var liksom det. Ni behöver inte bry dig. Jag måste bara... Jag behöver hjälp. Det förstår hon. Jag var liksom inte biten av det här. Doktorn var ett jävla svin. Kände jag bara. Jag var nej, han tycker jag inte om. Och sen gillar jag inte Nick heller. Jimmy är så jävla binär i hur han gillar folk. Det tycker jag inte om. Jimmy är lite Jesus inför domedagen. Ni går dit och ni går dit. Så, nu var det klart. Nej, men jag vet. Jag såg på den doktorn direkt. Jag tänkte, ja men doktorn i alla fall. Han vill hjälpa folk, tänkte jag, du vet. Och han var liksom bara såhär, nej. Och så bara låser in henne i skjulet. Jag tänkte, och så, just det, låste in mig i skjulet. Och bara, ja men har hon feber imorgon, då är det liksom, då ja men då typ skjuter vi skallen av henne. Och har hon inte det, jag sa så, ifall hon inte har förvandlats imorgon. Nej, feber. För att det kommer till min andra poäng. Drama! när jag pratar, har hon feber imorgon, så vet jag att hon är på törren. Men jag var såhär, jag har ett öppet sår.
Det är säkert smutsigt i det där skjulet. Jag kan få feber ändå. Ja, det är så jag tänkte också. Och det kan bli fucking infekterat. Jävla hundbett liksom. Ja, det är klart det som kan, fan jag kommer ha feber imorgon. Ja, jävla nöt. Vilken jävla häxdoktor är du? Ja, och det första jag tänkte var liksom såhär, okej, vi byter en dag med stelkanspruta. Liksom, det var typ sådana grejer tänkte jag på. Och så bara liksom, ja, men vi ska se om hon har feber imorgon. Jag bara, det här kan bli infekterat. Jag kan ha feber imorgon bitti, men det har ingenting att göra med att jag är biten av en zombie. Nej, eller hur? Vilket gjorde att jag kämpade ännu hårdare för att få till de här grejerna liksom. Ja. Därför gillar jag inte doktorn. För jag tyckte att han, amatörmässig doktor, vad jobbar han för på klinik? Ja, men eller hur? Ingen proffsig doktor där inte. Nej, jävla hobbydoktor. Ja, när du köpt sitt certifikat. I komplexpaketet. Ja, precis. Ser man det här. Så det var lite så jag gjorde. Och sen hon, den där gravida damen i gruppen. Det är också ett riktigt svin. Rebecca, hon känner sig inte logisk i... Alltså hon ska ju precis ha barn... Och det kändes liksom inte logiskt att liksom... Det kändes inte logiskt hur gruppen hanterade ett barn. Men jag kan ändå tänka mig att du kan gå på defensiven. Jag kan ändå tänka mig att det här kommer de bara ytterifrån. Och liksom, vi har ingen aning om hon är biten av någonting. Och då blir man liksom så här, nej. Jag kände att det är lite hårt eftersom man var ett barn. Men samtidigt så kan jag ändå också se det ur ett sån synpunkt. Men hon bad ju faktiskt inte om att bli intagen och omhändertagen. Hon ville bara få det sytt. Ja. Jag menar det. Och det är så jag känner också, liksom, varför inte bara släppa iväg. Men samtidigt så då är det ju också en liten dispyt som vi inte riktigt vet allting om heller ännu. Nej, det får vi se. Hur hanterar du gruppen när du blir Jag vart bara så här, för att jag hörde ju deras diskussion när jag vaknade upp. Och jag var bara så här, nej men låt mig vara. Släpp mig bara härifrån. Jag fixar det själv. För att jag kände bara att ni är så pass mycket på defensiven. Jag orkar inte liksom med... den här typen av konversation. Ni tänker inte vara vänliga. Okej, okay, fine. Hej då. Det var liksom min ingång. Jag vill inte in. Du vill inte ens ha hjälp. Liksom. I stort sett inte, nej. Men de släppte ändå inte iväg dig. Liksom. Vad var deras respons? Deras respons var ju det att det är för riskabelt för att släppa. Jag frågade två gånger till och med. Släpp bara mig. Bara låt mig vara. Men de sa bara liksom att det är för riskabelt att släppa dig. Okay. Och därför så har väl jag kanske fått en större sked utav den dispyten än vad ni har fått då. Budele på mig. Kanske. Ja, men menar de, sa de att det var riskabelt för dig eller för dem? För dem. För alltså mig verkar de inte bry sig jättemycket om. Så blir man ju... Men alla blir instängda i alla fall. Det blir man ju. Vi måste ut härifrån och hitta de här så vi kan sy ihop oss själva. Precis. Och då måste vi alltså ta oss från skjulet till huset. Precis. Och då är ju frågan, hur fick du tag i de här grejerna? Jag vet inte om det går hur mycket annorlunda man kan göra det här. För att det som hände för mig var att jag pratade med Rebeccas man. Som inte jag kommer ihåg. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Typ Alvin eller något sånt. Kanske. Jag kommer inte ihåg. Det var så himla mycket nya människor. Det var svårt att göra på alla namn. Jag tog någonting. Men han hjälpte mig med bandage. Jaha, och där, precis. Och för där var jag liksom så jag bara... För att han ville ju hjälpa mig i gruppen också. När jag kom in. Han var den som ville hjälpa mig. Men hon är ett barn liksom. Och då var det hans fru eller tjej. Eller vad det är. Hon bara, nej men vi ska också ha barn snart. Tänk på det typ. Och jag var liksom så här, bara, ja eller hur. Tänk på det typ. Så han gav mig bandage. För jag vädjade. Jag bara liksom, du är snäll. Jag ser att du är snäll. Du vill hjälpa mig. Så kan du inte göra någonting. Och jag lovar att inte säga att det är du. Och sådana där grejer. Så han kom med bandage till mig. Och sen så fick man ju krypa in då. Och sen så träffade jag doktorns dotter. Gjorde ni också det? Ja, det gjorde jag. Ja, men jag hittade bandage i skjulet. Va? I skjulet? Fanns det bandage i skjulet? Mm. Jag hittade fisketråd där. Jag hittade också fisketråd. Ja, just det, nej. Fisketråd. Ja, tråden var det jag hittade i skjulet. Ja. Bandaget hittade jag själv, tror jag. Jag hittade inne på muggen. Ja. För dit gick man in, ja. Och dottern hjälpte mig med... Vätteperoxiden. Ja, precis. O2O2. Hur pratade ni med dottern? Jag var liksom såhär, jag var typ, okej, okay, hon var hypertyp. Jag försökte hålla avstånd, för jag var såhär, jag vill liksom inte känna att jag knyter band till någon. Jag vill liksom inte, ja men du förstår. Och hon verkar vara väldigt såhär, åh jag träffar någon i min egen ålder, åh vad kul, åh du är en tjej, men jag kände bara, det är någonting skumt men hon är säker på konflötet på något sätt. Men jag var liksom såhär, ja okej. Och hon bara, men kan inte vara bästa vänner? Jag var typ såhär, jag behöver den där desinfektion. Hon vill inte hålla tyst. Jag bara, ja, vi är bästa vänner. Och sen om man nu stannar kvar i gruppen sen och hur det blir så kan man ju vara snäll mot henne. För att hon verkar vara snäll.
Och något jobbig. Något jobbig kanske, ja. Men ändå snäll. Hon frågar mig, är vi vänner? Och jag bara, ja, vi är vänner. Fast jag inte var intresserad av att vara hennes vän. Så hon fick mig att lova också. Hon sa, lovar du att vi är vänner? Då sa jag bara, men tyvärr, jag kan inte lova att vi är vänner. Liksom. Oj, hur tog hon det? Hon tog det bra. Hon bara, okej, ja. Och så hämtade vi den här grejen. Ja, själv fick man göra pinky swear. Så That's true. Det hade inte jag klarat. Nej, det gjorde jag. Men... Jag resonerar faktiskt väldigt likt som dig. Alltså, jag var bara så här, hon är oförarglig. Hon behöver liksom inte ha med. Alltså, hon är snäll. Och hon skulle göra snälla saker för mig. Så varför skulle inte jag göra det tillbaka till henne ifall det enbart handlar om henne? Ja. Och därför så helt enkelt gick jag med på liksom att det är klart vi är bästa vänner liksom. Varför inte? Du är bara oförarglig. Ja. Jag vet inte, det är lite som jag bara tog det som att men vi är inte bästa vänner. Det finns ingenting som gör oss till det, och gör jag det så ljuger jag liksom. Jag vill inte ljuga. Jag bara känner på mig att säga Telltale-spel, ifall jag ljuger nu så kommer jag få det spottat i ansiktet senare. Mm. Jag kanske kommer få detta tillbaka slängt i ansiktet, jag vet inte, men då har jag i alla fall varit ärlig. Och typ, det är lite som det här när någon, ungefär som det är någon så här dum tjej som bara, vi är pojkvän och flickvän. Jag bara, visst, varför inte? Ja, lovet. Gifta med mig. Men, men skillnaden här är ju att hon räddar ditt liv. Jo, men tänk om... Och därför så oavsett... Hon hade gjort det också då. Ja, men oavsett du ifall vi... Du bara, med dig. Ja, fast vi skaffar ju fortfarande ingen relation här på den nivån med den här tjejen. Nej, men det är det jag kände. Alltså, det är ändå så här, bästa vän. Det är ändå liksom tungt. Ja, men i den här världen så har jag inte hittat någon annan bästa vän i alla fall. Nej, hon är död imorgon. Ja, precis. Hon dör snart ändå. Jag bara kände, nej, men alltså kolla här. Ifall hon har sagt typ, vi kan vara vänner, inga problem. Men alltså, hon la sån stor betoning på det här. Bästa vänner. Och att, du måste lova att jag fegade ur. Jag bara, men jag kan inte lova. Nej, men det är bara att köra fullt ut på den lögnen resten eller hur? Av säsongen. Nej, men jag bara så här. Det ska bli kul att se hur det utvecklar sig sen. Just jo, men precis. Och jag var så här, hon har ändå räddat mitt liv. Jag kommer rädda hennes liv oavsett vare sig jag ser att hon är min bästa vän eller inte min bästa vän. För jag är ändå henne skyldig liksom i det valet sen. Har du räddat henne framför vem som helst i gruppen då? Det beror på vilken grupp vi pratar om. Den här gruppen? Den här gruppen så hade jag räddat henne framför vem som helst annars. Hon är den enda som har gjort en ansats till att rädda mig. Sen så... kommer man in tillbaka till skjulet för att patcha ihop sig själv. Precis, och det var jobbigt. Jag tyckte det var jättejobbigt. Usch, säger jag bara när man behövde sy sig själv. Och sen så det var inte så att i vanliga spel vet man syr en gång och sen gör det automatiskt. Det var så här varenda gång in och ut. Och jag bara så här, alltså jag verkligen satt i min soffa och var så här, åh nej. Jag kan bara tänka mig hur det känns. Det var jobbigast för att jag var rädd att typ folk skulle höra vad jag höll på med och tro att jag lyssnade på barnporr eller något sånt där. jag tyckte bara det kändes utdraget och onödigt, för jag tyckte inte alls det var äckligt. Det var liksom fula texturer och det såg inte ut som ett sår alls och nålen var ful och jag blev inte alls indragen i den scenen. Nej, då är det lite svårare, för att jag förstår varför man har en. Alltså jag förstår att det ska vara ett deltagande, men ifall man inte dras in i det så är det ju liksom... Ja, det är ett deltagande, men det kändes bara extremt liksom utdraget och där bara för att liksom för att det ska vara obehagligt. Och det var inte obehagligt, tycker jag inte. Ja, jag förstår vad du menar. Jag förstår helt vad du menar faktiskt. Men jag skulle nog tro att det inte bara är därför att vara utdraget och för att vara obehagligt. Det är just det att för att vi ska komma in så mycket på Clementine som möjligt så måste vi vara med när hon gör tuffa saker. Hade vi bara tyckt att hon ska sy och hon hade bara såhär och så sytt lite, då hade det varit hon sydde sig själv. Big deal. Det är så jag tror. Och sen, ja, men det är sen, det lite jag känner. Sy mig själv, det är liksom big deal. Det är inte direkt det värsta man kan vara med om i en sån. Ja, det gör så himla ont att dra någonting också, genom liksom, skinnet. Men Oliver har en poäng i just det som händer efter också. Att det blir lite utdraget, lite titta på det här. För att det som hände direkt efter att man har sytt klart i stort sett. Minns vi det? Det är zombien som kommer in. Ja, precis. Och då blir det också lite så här, titta på det här.
Så att jag är lite på Olivers kant ändå faktiskt, det är jag. Jag tycker, jag menar, Jimmy funkar det ju för att han är som en liten... Ja, men det gör... Ja, du, dra ut en slang från magen utan bedövning, det är inte skönt. Alltså, det gör säkert ont, och jag har också sytt, det är fan inte skönt. Men alltså, och liksom efter att typ huggit av sin egen arm i första säsongen kändes inte det här någonting. Nej, jag tyckte det var hemskt. Det är alltså att sy sig själv, liksom, det är typ det minsta du kan få vara med om i liksom den här situationen. Vad, men sen så ska man ju nog, jag tror att de spelar lite grann på att det är liksom det barn vi syr också. Det är det som gör. Jag känner bara mixade signaler av är jag barn eller är jag inte barn? Och det kanske är det, precis det de vill få fram, liksom. Är jag barn eller är jag inte barn? Jag ser det inte som ett barn, jag ser det som en levande människa. Precis, och det är det som jag tror att beroende på hur man ser det så kommer man uppleva det lite olika. Jag såg henne som ett barn när jag var liv. Jag med, men just nu så ser jag henne inte som liksom, ett barn. Så fort hon fick skjuta honom i slutet där och liksom började gå själv så såg jag henne inte som ett barn längre. Det var som Anakin när han gick över till mörka sidan. Spoiler! vad svarade ni när de upptäckte det då? Still not bidden. Jag också. Fuck yeah. Det kändes inte särskilt barn inte att göra så. Vad sa ni att ni sa? Still not bitten. För det hade jag ju stått fast vid. Det var ju liksom bara, nu får ni se. Jag liksom, men det är just det att jag klarar mig. Liksom behandlar mig som så också. Mm. Sen så lade jag till typ ett bara, ja, ni hjälpte mig inte era rövhåll typ. Då var jag sur typ att liksom, ja, jag kunde dö. Samma här. Sen så tar de i hand om en dag. Lite mer. Ja. Du får mat och så här. Vad heter den unga killen? Han var med och hittade. Det är inte Nick, utan det är... Åh, oh, gud. Han med brunt hår. Joe? Ljust brunt. Joseph. Någonting. För där märkte jag också, där berodde du lite på vad du gjort för val i slutet av säsong 1. Om du sköt li eller inte. Och hur öppna var ni? Jag var öppen. Jag är alltid öppen. Jag är alltid fullt ärlig. Jag var ärlig, men jag liksom, jag typ, det var en måndagkväll och jag så la fingret på avtryckaren och kände svetten typ, utan jag bara, men han finns inte med mig längre typ, det var det jag sa. Men jag också så här, han finns inte med mig, han bara, vad hände med honom? Det fanns ju ett fall liksom att jag dödade honom, och jag vill inte att det skulle låta som att jag dödade han liksom, bara för vad cool jag är, lyssna, vad tuff jag är inte alls unge, utan jag bara, jag tycker inte riktigt det räknas, du vet, när man dödar någon som ändå är död. Så jag sa bara att han är inte kvar längre. Det är samma som händer med alla andra människor. Jag svarar att jag sköt honom. Det var bara det. Det är lika bra. Jag är liksom någon hand om mig. Jag kan lika bra öppna upp mig. Liksom att det var det jag krävdes. Inte den respons. Det, så som hon uttryckte sig var inte det att det var att jag dödade honom. Se vad bra jag är. Utan det var liksom bara att det var det jag behövde göra. Liksom. Okay. Vad var hans respons på det? Han såg väldigt ledsen ut. Han körde till hundögonen. Han sa ingenting alltså. Han bara typ oh shit typ eller något sånt där. Ja, precis. För du har sagt också sånt. Att jag sköt honom. Ja. Precis. Eftersom jag har för mig det. Jag är väldigt förvirrad. Sköt jag honom eller gjorde jag inte det? Ja, precis. Men jag har för mig att jag sköt honom. Nej, men är det inte att du inte sköt honom? För du sa att hon ville att han skulle... Att du ville att hon skulle spara kulan. Det kanske var. Ja. Så du ljög? Ja, det gjorde jag det. Du gjorde jag det. Oj. Twist. Drama! Men där var också en grej hur jag reagerade lite på hur själv jag spelade som Clementine när man sitter där vid bordet. För då kommer ju Rebecca ner, den gravida kvinnan. Mm. Och när du hade smugit in i toaletten så hade du fått veta att hon har varit otrogen. Precis. Så hon vet inte vem som ungen är. Hon vet inte om det är den snälla farbror som hjälpte dig eller om det är någon annan. Mm. Säkert doktorn. Mm. De skimar ihop. Så hobbydoktor. Och jag tyckte inte om henne alls. Alltså jag kände verkligen att det där är en hemsk... Hon kände som en hemsk människa. Sjunde kretsen för dig. Så hon typ pratade med mig någonting. Du vet, hon sa typ, om du ställer till problem här eller någonting sånt där typ. Och jag var bara så här, fan, vad arg jag är. Så jag frågade henne, jag bara, vems barn är det? Mm. Och du vet, och hon bara typ backa. Hon bara, hur vet du det? Och då kunde man ju svara någonting där. Jag satt knäpptyst. Jag sa inget mer. Jag bara, vems barn är det? Och sen bara stirrade ner i bordet, var helt tyst. Och jag bara kände, shit, så här, min Clementine är psykopat. Helt kall. Vad kul, för att jag resonerade väldigt likadant som dig. Men jag sa inte vems barn är det.
Utan jag kände bara att det här kortet håller jag på. Och det var ju precis det du gjorde när du bara sa tyst. Det är bara det att jag tog aldrig det steget så att hon skulle låtas veta om att jag visste det. Nej, jag tänkte bara det är lika bra att sätta mig foten på en gång. Hon ska veta nämligen att jag, mig kan man inte bara hunsa runt som man vill. Speciellt inte att vara otrevlig när jag inte har gjort någonting. Så det men var liksom kände, bara... Sen så kände jag det att jag ville också sätta ner foten, men jag kände att det var inte relevant i hur jag ville sätta ner foten. Jag ville liksom inte nosa i någons relationer för att kunna sätta ner foten i en grupp. Det var inte det som jag ville ha som språngbräda. Och jag tyckte bara om att sätta dit henne. Ja, men det är så här typiskt Jimmy. Du vet, han tittar på en karaktär i 3 sekunder och sen bara, jag hatar den vitt. Ja, jag gillar inte den. Och men det roliga och den doktorn bara, vilken jävla duksugare. Jag har ingen åsikt om typ någon av de här människorna. Jag är mer doktorn rationell. Var jätteotrevlig. Nej, jag tyckte inte han var det. Fast han var delvis rationell också. Jo, det var han ju, men han var också otrevlig. Ja, det var likadan, det kom någon jävla biten sket. Ja, jag kan hålla med. Börja nosa mina förhållanden, bara vems unge är det? Jag hade fan dödat henne där och då. Fast sen så håller jag med Jim också att det är en riktig jävla pissig doktor som inte kan skilja på ett människobett och ett hundbett. Eller hur? Och dessutom säga att men om du inte har feber imorgon så bara, ja, men mitt öppna sår så kan bli infekterat. Precis. Det är lite liksom... som att han sa så alltså. Men det gjorde han. Ja, det gjorde han faktiskt. Det var det första jag tänkte. Det första jag tänkte på var det att det här såret kan bli redan infekterat och det kan ge mig en feber. Ja, det var oavsett. Så jag tänkte också. Men sen så på andra sidan så kanske det är vi som är pundhuvudarna, för att det kan vara så att infektion kanske inte ger feber på en dag eller en natt, utan det kanske ger feber på 2 nätter. Det vet jag inte, men det spelar ingen roll. Det ska inte jag svära heller på. Men, nej, men det spelar ingen roll. Men det satt ju grunden för besluten sen. För precis. Det kändes som hårkliverier liksom. Ja, men nu trodde inte jag att jag skulle dö. Och om det inte blir sytt på en gång. Om man nu inte fick feber. Precis. Det var inte så att jag kämpar för mitt liv. Men det är bara det att... Hallå. Och sen... Jag bara kände så här. När du berättade vad du sa till henne. Alltså hade jag varit hon i spelet. Och det kommer en unge som jag inte känner. Då tar våra supplies. Och sen bara säger jag, vems är ungen? Och sen bara är tyst. Jag hade skjutit den i huvudet utan att tänka. Men det är äcklig människa. Ja, men där ser du. Det skulle göra en ännu äckligare. Bara helt galen liksom. Nej. Jag var verkligen... Hon var så otrevlig. Och sen dessutom liksom trodde att det var godpräktig. Och sen dessutom varit otrogen på det. Och ska vara så himla fröken perfekt emellan oss. Hon var otrevlig mot mig också. Och jag kan inte säga att jag tycker om henne. Men jag ogillar henne inte heller. Alltså, men där är NSM. Jag har inget att säga till dem. Ja, hon kommer ju definitivt inte gilla mig efter det här. Nej, men det är det jag kände. Jag sa också, vems är ungen? Men jag sa efteråt att jag kommer inte berätta någonting. I hopp om att hon skulle liksom typ... Att jag ville ändå att hon skulle veta att jag hade hört. Men ändå liksom att jag tänker inte lägga mig i det där. För att jag har inget intresse. Jag bryr mig inte om vem men pappa att du ändå, är. Att du ändå nämnde det. Ja, jag var så nyfiken på hur hon sa. Åh, var jag sjuk i huvudet? Nej, men alltså... Jag måste bara veta vad som... Undrar om hon vet. Jag kommer inte ihåg vad man kunde säga förutom det. Nej, man kunde typ säga, typ, vad har du problem med? Eller så här, jag ska inte göra någonting, liksom, jag har inget intresse. Något sånt där. Men jag var verkligen så här, bara... Nej, men kolla här. Det som gör dig äcklig är för att du verkligen hatar henne redan. Jag tycker bara, men jag bryr mig inte. Och du bara... Vem är ungen? Och sen stirrade bara på henne som om bara... Nej. Med mig. Jag är så här. Ey. Jag stirrade ner. Ey. Jag hörde vad du sa. Okej. Okay. Men jag tycker inte lägga mig i det där. Så du behöver inte vara lugn. Jag är inte din fiende. Fast om någon hade skillnaden. Om någon hade kommit till mig och sa så här. Bara, jag hörde vad du sa. Och sen bara, nej, men jag tänker inte lägga mig i. Då hade jag varit så här. Du kommer lägga dig i. Det hade varit min reaktion på det. Gud vad jag bara känner så här, kiss, fight, kiss. Nej men jag blev lite så här, jag var stenhård. Jag hoppas på att jag kunde få lite så här typ, jag vet inte, att om jag inte fuckar upp för henne så kanske hon inte tycker så jävla illa om mig. Men samtidigt så tycker jag ändå så här, det handlar mycket om första intryck, va? När jag kom dit och i biten, då ville jag var ju som pesten, hade kommit till deras lilla kollektiv. Så nu ska de fan få sota för det? Nej. Men samtidigt, det är där jag också kan se hur folk reagerar mot mig. Ta han farbror som gav mig bandage till exempel. Jag märkte direkt att där är en snäll jävel tänkte jag säga. Där har vi en som är lite snällare. Han kanske kan hjälpa mig och då är jag trevlig mot honom. Han kan få sitta i mitt knä. Lilla jag var även inte otrevlig mot doktorn med tanke på att det är den mannen som kommer hjälpa mig ifall att han syr mig. Vilket jag fick göra själv.
Det är lite så, delusions of grandeur över Jimmy faktiskt. Och samma med han, den killen som man öppnade hjärtat för vid bordet. Han var ju också sån här som inte ville ta i dig när de hittade dig för att han trodde att hon var biten. Mm. Ja. Men han... Nej! Men jag var snäll mot honom också för att jag visste... Liksom, för att det han var ju god innest inne. Nej, men det beror ju på hur personer beter sig. Det måste ni ändå hålla med om. Ja, men det håller jag med om. Men du är lite så här, du gav mig bandage. Good boy. Nej, good boy. Good boy. Ja, master plan. Ja, men du är lite master of puppets när det kommer till såna här saker. Ja. Som 10-årig tjej så lyckas du spela psykopat liksom. Jag fick ju precis den reaktionen jag ville ha. Ja, precis. Precis den reaktionen jag ville ha. Avsaknaden av empatin är ju liksom absolut. Det är lite som i första säsongen också. För att Jimmy, du hatade massa människor. Jag hatade alla utom Clementine. Ja, till slut. Och Carly. Jag hatade inte ens Larry. Jag hatade inte Larry. Jag tyckte att han var otrevlig, men jag försökte vara snäll mot honom. Han var en douchebag. Jag fick rädda han ända in i sista. Jag gav han min mat. Ja, jo, jag vet. Men Kenny var en jävla douchebag. Nej, inte mot mig. Alltså, han var så jävla svinig. Han lämnade mig att dö 2 gånger. Han chokade för mig ett par gånger också. Men alltså... Chokade? Ja. Först i episod 2, när det där med gubbarna. Okej, där fegade han ur. Då var jag sur på han. Andra gången, då faller en dörr på mig. Han tittar på mig med avsmak och börjar gå vidare. Det var ingen choke. Det var helt tydligt. Han kunde ha lämnat mig utan no regrets. Ja, det minns jag inte. Bara för att jag var lite mer på Lillys sida i säsong 2. Det var liksom det enda jag gjort mot honom. Då var han så jävla tjurig. Den människan jag verkligen känt avsmak för i den serien, det är Lilly när hon dödar Carl. Ja, men då var... Nej, men när hon dödade Carly, då kände jag bara att det är bara Clementine jag tycker om. Jag vill inte vara med de här människorna. Men då dumpade jag henne där och jag hade inga problem med det. Jag tänkte inte på henne en enda gång efter det. Jag tog faktiskt med henne. Jag gjorde det. Inte för att det var liksom lämnade på sidan av vägen och gud vad hemskt, utan det var bara för att jag ska ha med henne och se om jag kan göra något värre. Det var min tanke. Master of Puppets, ja. Det är precis det jag säger. Alltså, jag kände ju så genom hela ettan att jag tyckte inte om någon. Jag hade inte velat försöka överleva med någon av dem. Det känns ju bara liksom... Alla drar ner en på ett eller annat sätt. Och det är ju så det är. Kan liksom vara i en grupp. Men samtidigt så kände jag att det är inte nödvändigt att någon ska dö. Varför ska jag ha ihjäl någon liksom? Det finns ingen... Alltså, att hämnas i en sån här situation är fullkomligt meningslöst. Det var så jag kände. Ja, sen tog hon den jävla... Yes. Husbil. För mig känner jag, det handlar inte om hem. Det handlar om liksom att ifall du inte kan sköta det en grupp så kan du inte vara en grupp. Så hej då. I så fall så skulle man ju liksom hoppat av den gruppen för länge sedan, känner jag. Men det valet hade jag inte. Spelar ingen roll ifall du inte gillar alla eller inte. Jag tror man har lite större chans att överleva i flesta situationer när du är några stycken. Fast i den här gruppen så känner jag faktiskt inte att det var så. Där den ena helt plötsligt kan dra en pistol på dig och skjuta dig för att oj. Lite så. Ja, det. Då dumpar man henne helt enkelt. Ja, men jag hade velat dumpa Larry också. Jag hade velat dumpa Kenny också. Jag hade velat dumpa vem som helst liksom. Ja, men jag var inne på det spåret där att jag skulle ta med mig Clementine och vi skulle be av oss själva. Det kändes liksom inte säkert i gruppen. Nu är vi tillbaka in på ettan förvisso, men... Ja. Vi behöver inte djupa ner oss. Nej, vi hoppar till slutet. Yes, okej. Okay. Mm. Vi får välja mellan Nick eller Pete. Ja, och bara snabbt då. Vi kom in i huset, vi fick mat, vi pratade lite mer om. Vi gick ner till ån och skulle fiskat. Folk har spelat, de vet. Ja. Nick eller Pete? Ja, visst. Nick är brorsonen till Pete. Han som alltid fuckade upp typ. Pete blev biten i benet? Eller vet inte. Vi har ingen aning om han blev... Han kan ha blivit biten. Han kunde också ha skrapat upp när han ramlade. Mest troligt så blev han biten. Så mycket kan man Mest troligt blev han biten, ja. Troligt. Men jag tror att han blev biten och jag valde faktiskt honom. För att, i och med att jag inte var helt säker på om han blev biten. Så jag kände att han behöver min hjälp mest. Den andra killen kan ju bara springa därifrån. Sen gör jag liksom... Det är lite det också. Det är typ... I de här ställena när man ska välja någon så är det, det kommer 4 zombies. Vad fan gör jag? Hade det varit jag så hade jag bara sprungit därifrån. Det är liksom, ja.
Det... Eller dragit fram brandyxan och gått lös. Det är så många gånger de här människorna som man ska rädda liksom är helt jävla hjälplösa. Att det typ kommer en zombie och de kan inte göra ett skit. Och det stör mig på. Och här är det också återigen väldigt intressant att ta det här perspektivet att du som barn ska gå in och hjälpa någon. Ja, men du är inte barn längre. Alltså... Nej, men det är det som är grejen. Alltså, antingen så ser du på det ena sättet eller så ser du på det andra sättet. Och det blir väldigt absurt på något sätt. Men vi valde alla Pete alltså. Ja, jag valde Pete. Jag valde Pete för att Pete var den som behövde hjälp. Nick kunde klara sig själv. Han är ung, han kan springa. Spring då. Okay, jag Pete kände var att den jag... var som behövde hjälp. Jag kände att jag kan inte lita på Nick. Jag bara, om jag springer med honom, jag vet inte vad han gör. Liksom, det är livsfarligt. Så jag tänkte, okej, om Pete är biten så vet jag vad som kommer hända med honom. Och det klarar jag av att hantera. Precis, ja men precis. Lite så var det också jag tänkte. Alltså det var den mest förutsägbara vägen för jag min överlevnad. Ja, jag kunde inte lita på Nick. Nej. Det var väl grejen för mig att jag hann inte tänka så mycket alls. Jag såg att Pete blev skadad. Han behöver min hjälp så jag springer till honom. Jag gillar inte någon av dem liksom. Det är bara... Nej men precis, man valde, men man har ju liksom inte hunnit binda någon form av relation till någon av dem. Så därför så var ju valet inte relationsbaserat utan helt bara kallt logiskt. Och beroende på vilken logik du väljer så ja, det är det spelar ut sig på helt enkelt. Precis. Jag tyckte den här episoden var rätt bra. Det slutar med en sån här typ av next time on the Walking Dead. Och då får man ju se, man går fram till någon och hon spärrar upp ögonen. Och hon bara, I thought you were dead, med dålig skådespel. Kenny. Är det Kenny? Säkert. Bara för att jag hatar honom. Min första var liksom, det var typ, det känns som att det kan vara Krista liksom. Det känns som det mest logiska. Det kan vara Krista. Det kan vara Omid också. Det kan vara Omid också, ja. Jag tror inte det är Omid. Jag för mig att han dog där. Att hon faktiskt satt och han typ stängde där. Och bara... Det är möjligt. Men alltså, jag vet inte, vi fick ju inte se jättenoga. Liksom. Jag tror det är Krista. Men det... Om man räknar bort. Hur många av dem som från förra säsongen är det som vi vet? Är det som vi inte såg dö liksom, på skärmen? Kenny? Ben såg vi väl inte helt och hållet dö. Oh, jag droppar ner han bland 300 zombies. Ja, jo, men han kan. Du såg ju inte honom slitas till stycken. Jag såg han bli biten. Carly såg vi bli skjuten, point blank. Ja, men jag tror att det är Kenny eller Krista skulle jag tro. Sen hon den där, hur var det med hon tjejen i typ episode 4 som hoppar över tak och sånt där då? Ja, just det. Kan vara hon, men jag tror inte att... Men ändå hon sa att I thought you were dead, så måste hon ha sett det. Så jag tror att det är Krista eller Kenny. Någon av dem. Ja. Hoppas att det är Krista istället. Jag tror faktiskt att det kommer vara någon mer otippad än Krista. Så det, jag gissar på att det kommer vara någon från äldre episoderna. Det kan det vara. Eller så är det någon som vi inte har någon jävla aning om. Alltså, såg vi han luffande? Ja. Ja, man såg honom. Man hittade honom sen ner i kloakerna, va? Ja, det känner jag igen. Vi får se vad som händer. Överlag tycker jag att det var en helt okej episod. Jag är mycket mer engagerad i Wolf Among Us. Ja, men Wolf Among Us har en tydlig plott. Det har inte den här säsongen än. Den här episoden gick mest ut på att överleva och klara sig. Det finns liksom ingen överhängande röd tråd vad som kommer hända. Nej, men den här gången var det ingenting som jag bara kände av, men fan vad snyggt gjort det här var. Liksom. Eller typ, det här var det... Jag vet inte, jag tyckte att det funkade, men inte alls mer än att det funkade. Jag tyckte det var liksom... Jag är på typiskt. Ditt spår. Helt och hållet faktiskt. Jag tyckte att allting som hände i början, det kändes som att de bara kastade saker på mig. Att se på, chocka och nej, jag vet inte. Det fungerar inte nu. Nej, jag såg när du skrev det på Twitter, ja, men du bara Walking Dead 2 börjar awesome. Och fan det, jag bara, hur långt har han kommit liksom? jag tyckte episoden var bra. Ja, den var bra. Den börjar bra. Den lägger bra. Men den lägger, jag tycker inte om sifferbetyg. Det lägger upp sig för det här var bara en introduktion av det som kommer hända. Vi behövde sätta oss i kläderna på Clementine och på det sättet tycker jag att episoden fungerade bra. Största minuset med episoden är att det finns ingen överhängande plott. Man har ingen aning om vad som kom. Alltså det kändes så himla med säsong 1 var liksom okej, vi ska ta någon Clementine och vi ska typ försöka hitta
någonstans och överleva typ. Nu händer det bara en massa grejer. Det finns ju inget teckmål så, nej. Nej, men det kommer komma. Förmodligen. Alltså, jag är ju jag accepterar helt att den här episoden ska vara som episod 1 till Walking Dead säsong 1. Visst, det får absolut vara så, men jag tyckte fortfarande att det här var, alltså det här är saker som kunde ha hänt på 3 episoder i säsong 1. Det för mig så bara liksom, hade vi fått springa runt själva i 2 episoder så hade det blivit jävligt segt. Jo, men alltså det är bara saker, alltså om vi ska gå tillbaka till hunden. Det kändes meningslöst. Det bara var där. Men bara för att summera lite våra val som vi gjorde i spelet. Yes. Det är så vi kommer till hunden, by the way. Oh. Precis. Oh, the dog. Vi alla 3 försökte rädda Krista. Ja. Hunden. Dödar ni hunden? Jag dödar den. Jag med. Inte fan lämnar jag en hund ligga där och lida heller. Nej. Inte heller. Och då kommer man tillbaka till att jag spelar som jag är. Ja, men det gör man ju. Ja, men vem skulle lämna en hund? Ja, men som 8-åring hade jag inte gått fram och mörbultat hunden. Det är ingen 8-åring. Hon mörbultade. Nej. Hon, hur dödade du hunden? Nej, men alltså inte mörbulta hunden. Nej, men oavsett, jag menar, pilla in en kniv i halsen på en hund är inte heller trevligt. Jag menar, oavsett ålder, men jag kan tänka mig framför allt inte som yngre. För någon som har skjutit liv. Ja, just det. Men Robins Clement, han gjorde inte det. Nej, men alltså, egentligen, det spelar liksom ingen roll, utan det är liksom ditt barn som ska gå fram och ha ihjäl en hund. Ja, men det behövs. Alltså det var rätt så kul för att den där jävla hunden började bita mig. Ja. Jag var så jävla... Man gav han inte hela matburken. Nej, du gav han mat. Han var så glupp så du tappade den. Och då skulle du ta upp den och då trodde hunden att det var sin. Du vet, då försvarade han honom. Så det var ju hemskt. Och jag var så här, han bet mig, jag var liksom bara... jävla hunden så här. Jag var så jävla sur på den här hunden då liksom. Jag också såg du blir så sur för minsta lilla. Det är ett jävla nej. Den där jävla hunden höll på. Nej, den där hunden försökte fan ha ihjäl mig. Jävla synd om dina husdjur, minsta lilla misstag. Nej, men du. Det är skillnad att ha en hund i 5 år. Jag har alltid sagt att jag älskar djur. Men om en hund hade kommit och börjat bita mig. Liksom för att skada mig. Då hade jag inte haft några problem med döda hunden. Men det hade inte varit liksom... jag hatar dig hundjävel. Nej, men, så, alla som har hund nu som lyssnar på den här podcasten, gå inte med er en hund nära Oliver. För ifall den råkar liksom göra en ansats till någonting som Oliver tycker ser ut som att den försöker snappa efter honom, så kommer Hur får du det här att låta som att det är jag som är assolen här? Bara för att du är helt iskallt säger att nej, men om en hund biter mig så har jag problem, har jag den. Om ett vilt djur, typ en varg eller en björn eller whatever. Björn dödar mig ganska snabbt i och för sig. Men om ett djur kommer för att försöka döda mig, då är det klart att jag försvarar mig. Men det är inte det här liksom att åh, jävla hundjävel, att det är liksom inte det här typ att nej, åh, vilken jävla dum hund. Jag fick inte ens förklara mig, för att det var så här, jag tyckte om bara hunden där. Den såg ju så snäll. Alltså, den var inte ens aggressiv när du mötte den. Den var så här animerad som en tecknad hund. Det var ju det. Men det var ju det jag tyckte var så himla skumt med att den liksom bara flippade helt plötsligt. Ja. Och jag var bara så här, jag bara, vi kunde haft det så jävla bra. Jag kunde haft någon kompanjon. Du kunde ha fått mat. Du kunde ha fått gjort som jag hade sagt hela vägen. Nej, men det var så du kunde ha fått gått koppel. Jag ville ha med den där hunden så himla mycket. Så jag bara såhär, nej. Och sen du vet, ja men så sparkar man ju. Eller ja, jag stack kniven i nosen på honom. Ja. För att jag dog nämligen med hunden. För jag slog han med sten först. Och så dog jag. Och sen så fick jag göra om det och då råkade jag ta kniven. Och jag bara såhär, nej jag vill ju inte göra illa den. Liksom på det sättet. Jag ville bara att den skulle släppa. Och så ramlade den ju bak och så blev han ju spetsad. Ja. Och då var det bara så här, du vet. Då gick det allt från det här sura jag känt innan och var så jävla förbannad på att hundjäveln skulle bita mig. Då var jag bara så här, nej fan vad hemskt. Och nu ligger den här och han gnyr och han har ont och han vet. Och det kändes som att hunden själv visste liksom att han hade gjort bort sig, du vet. Ja. Ja, och jag var bara så här, och så jag bara ropade på min hund och bara och kramade om den. Nej! Ja, så det var lite, det var jobbigt. Ja, men jag dödade. Men vi dödade hunden. Ja.
Jag läser på den här lilla bilden som jag har. 90,4% dödade hunden. Så vi har alltså nästan 10% som lämnar den. Ja, men jag kan ändå förstå också varför man lämnar den. Jag menar, vissa kanske liksom har det där din ilska ihållande och bara, nej. Precis. Fuck you, hundjävel. Du kan lika där, hundjävel. Jag är master of puppets. Du får leva. Tills du dör, din jävel. Det här är ett genomgående tema för mig, Stubo, för nu kommer vi till nästa fråga. Gav ni vatten till den döende mannen? Ja. Nej. Tack, Oliver. Varför gav du vatten till honom, Robin? För att jag ville ha informationen. Okej. Okay, jag tänkte att jag håller honom vid liv så länge som möjligt så att jag kan få informationen. Fick du någon information? Nej. Okej. Okay. Oliver, jag tänkte, varför? Jag tänkte, om du inte får, om du ger mig information, annars blir det inget vatten. Liksom. Och så säger ni att jag är svin. Ja, men kolla här. Det så liksom, säger ni att jag är svin? Min ryggsäck låg där, eller hur? Du vet, man ser att han ligger bredvid Clementines ryggsäck. Ja. Så att chansen är att det är de som anföll den förut. Varför ja, det är dem. Det är dem. Ja. Okej, ja, det är dem. Ja, då säger du att det är dem. Då tänker inte jag ge något vatten. Det är inte det att jag hatar han, utan det är bara liksom att, ja men... Det är en principsak. Ja, men nu kommer vi till min grej. Det är varför jag... Vatten. Nu kommer vi till mig, varför jag inte gav honom vatten. Ett, vatten kanske inte så himla lätt att få tag i. Nej. Så att jag tänker inte slösa. Att vi låg vid en flod. Det var det jag tänkte också. Ja, men kryp ner och sörpla din jävel. Ja, men så här var det. Vatten, man ska hålla om sitt vatten. Ja. Han håller på, han kommer dö oavsett. Han behöver fan inget jävla vatten. Plus att det var de som attackerade oss. Så han behöver fan inget jävla vatten. Så tänkte jag. Jag håller med. Alltså, jag tänkte ju också som så att han kommer nog dö i alla fall. Men jag tänkte det. Om jag håller honom vid liv bara de sista sekunderna. För troligtvis så vet han också att han kommer dö. Men jag kände att han vill inte säga någonting till mig. Jag liksom hörde ingen ansats på att säga någonting. Så att alltså, om det var mer tydligt att men han kan inte säga något utan vatten, då hade jag gett honom vatten. Men jag hade inte gjort det liksom for the mercy of my heart liksom. Alltså, ifall du anfallit mig typ dödat min vän, så kan du ligga där. Nej, precis, så där är jag helt och hållet med det också. Jag gjorde ju inte heller av barmhärtighet eller liksom min snutte gubben och din gubbatten, utan det var verkligen så här: ge mig informationen om du liksom slipper sitta här och hosta i en kvart innan du ska säga någonting. Nu var det ju dessvärre inte så i alla fall, så jag har ju slösat vatten på någon helt i onödan. Precis. Ja. Låtit vatten. Det är tufft. Accepterade ni Nicks ursäkt? Ja. Jag sa liksom, ja men jag fattar liksom, man välkomnar inte alla liksom med öppna armar. Nej, men alltså det är så lätt att se båda sidor utav den diskussionen. Ska vi släppa in någon, ska vi inte släppa in någon? Och framförallt i den sitsen då någon faktiskt är biten. Jag vet inte riktigt hur, jag menar, de har ju, förvisso har de sin häxdoktor, men jag vet inte hur säkra man är på att liksom smitta inte kan föras vidare via djur heller. Så att, jag menar, den diskussionen är naturlig att ha. Ja, men just det här liksom, ska vi släppa in någon eller inte släppa in någon, det är ju någonting man har varit på andra sidan om också. Ja. Särskilt i 400 days där. När det kommer någon som bara råkar typ komma in på sitt läger, och så säger de att men antingen så släpper vi han och riskerar att han går och säger till sina kompisar att här har vi människor, eller så dödar vi honom. Precis. Så att, alltså, det var ändå, för jag spelade 400 days dagen innan, för att jag hade liksom, jag kom på det att imorgon släpps season 2, och jag bara jag har inte spelat 400 days än. Så att jag kände direkt igen den där diskussionen. Och jag varit på andra sidan, så jag var liksom mer I'll catch you some slack liksom. Jag hoppar igenom era ringar. Ja, men det känns så liksom som att även fast man är snäll, så förstår man ju varför någon annan inte fullt litar på att man är det. Och man gör det, man kan, även fast man är i en grupp, så kan man ju förstå varför man har misstro från vissa personer. Även fast man liksom vet att de inte har rätt, så är det fortfarande så här: men fine, du får tycka det, jag får väl bevisa det längre fram då. Precis. Och vi räddade Pete. Yes. Jajamän. Man får aldrig se riktigt om man lyckas rädda honom eller inte. Det slutar väl nästan precis där. Ja, fast om man såg Next on Walking Dead, så såg man att man var med Pete. Så att frågan är bara om Nick överlever eller inte, men det tror jag nog. Han hade du spoilade just nästa episod, Jimmy.
Nej, men det får man ju se. Man se. Tänk och på sen... de som inte har tittat på det. Ja, men jag tittade på Nick och jag bara kände ifall du inte tar dig ifrån det där levande. Men han hade ammo och vapen och han kunde ja. Gå. Liksom, om man inte klarar sig därifrån. Det fanns och... gott om plats att dodga runt dem också. Ja, men klarar han sig inte på det, då hade jag fan inte klarat mig med honom heller. Så då... Nej, det är väldigt sant. Ja, precis. Men ja. Då är vi klara. Ja. Äntligen, hej då. Jaha, oh. Twitter, Facebook. Nej, spesnack.fonson.se. Yes. Och där har ni alla omlänkar och Jimmy är fortfarande precis. Katt. Precis, jag är fortfarande katt, bra. Gå in och skriv att Jimmy är en katt på Jimmys Twitter. Skriv miau, miau, miau. En katt. Miau, miau, miau. Ja, men då hörs vi till nästa avsnitt. Yes, ja. Ha det bra! Hej då! Hej! Hej. Jag måste sitta. Gå och skit, Jimmy. Okej. Jag är redo. Ska du gå och skita eller? Vem har sagt något om bajs? Så jag ska gå på bajs. Det var ju Robin. Nej, han sa jag ska skita. Du sa någonting med bajs. Men jag sa ingenting med bajs, jag lovar. Jag satt och kollade på filen. Du får lyssna sen på inspelningen när du jag måste lyssna själv om jag sa någonting, vilket jag inte gjorde. Nej, men du får lyssna på vad det var du sa som kan ha låtit som att du sa någonting med bajsen. För att jag sa det precis efter att du sa det så sa jag bajsen. Det var ju Robin som sa bajs. Nej, det var inte. Han sitter till och med fnissar åt det. Okej, ni kan få det. Ja. Jag måste sitta. Robin, var det du som sa att du skulle bajsa? Kanske. Hörs jag ut? Jimmy, du hörs. Jimmy, fixa micken. Förlåt. Jag sträcker på mig. Håll andan. Okej. Men vi börjar när vi... Lägg av! Kom igen nu!